Halloj, visst är det härligt med försommar? Det finns väl en anledning, tänker jag, att Stenshuvud har blivit nationalpark. Eller en, ja. Det finns såklart flera. Naturskönheten, vyerna, är väl en anledning. Men en annan måste vara den rikliga vår- och försommarfloran. Titta vad många fina blommor. Här är några som jag stötte på häromdagen. Gullviver till exempel. Sen ett stopp på Café Annorlunda kanske. Eller kanske åka vidare mot Kivik. Fika på Stinos café istället.